heter Rebecka Lindberg och arbetar som kommunlektor här i Svedala. Jag är förskollärare och har en licentiatexamen i pedagogik. Min avhandling handlar om värden i förskolans dokumentation. Jag har undersökt dokumentationer som funnits tillgängliga i förskolans miljö och funnit att kunskap och lärande är i fokus i dokumentationerna, medan värden som omsorg och delaktighet och inflytande hamnat i skymundan. Det är främst det enskilda barnet som dokumenteras, medan pedagoger är nästan osynliga. En av slutsatserna är att förskolans dokumentationer visar upp en idealbild. I mitt arbete som kommunlektor ingår undervisning i förskolan. Jag undervisar barn mellan 4 och 6 år på Hattstugans och Rödluvans förskolor. I mitt lokala uppdrag arbetar jag även med handledning av förskollärare inom området dokumentation, bedömning och analys. Det kommunövergripande arbetet innehåller både kortare och längre uppdrag. Bland de kortare kan nämnas FoU Skolas konferens, kvalitet och måluppfyllelse i förskolan, där jag satt med i planeringsgruppen samt deltog som samtalsledare. Hjälp med mål- och analysarbete och kortare föreläsningar, till exempel om didaktik och genusteori. Längre uppdrag är bland annat utformandet av en språkutvecklingsguide med fokus på interkulturalitet och flerspråkighet i förskolan samt mitt arbete med didaktikutveckling i förskolan. I detta arbete ansvarar jag för fortbildning av förskolornas utvecklingsledare genom utvecklingsledarmöten där olika didaktiska dilemman varvas med teori och diskussion. Det är även min uppgift att koordinera kommunsatsningen med externa experter som stöttar förskolorna i arbetet.